vid den här tiden på året så måste man ju ta sig tid att stanna upp och skicka en tacksam tanke till sig själv. Allting som växer i min köksträdgård nu, det är plantor som jag har sått, vårdat, tagit hand om, gullat med, planterat. Ibland har jag haft en plan, ibland inte. Men alla växter här är ämnade för att hamna på tallriken. Och jag har precis varit in och hämtat en skål med fantastisk quinoa-sallad som min man har lagat till familjen idag. Alla grönsaker som vi äter nu är hemodlade från köksträdgården. Och det är ljuvligt. Alltså det smakar, det är så gott. Så glöm inte bort att skicka en tacksam tanke till er själva över det arbete som ni har gjort. Men kom också ihåg att blicka framåt. För än är ju säsongen ganska lång och mycket är kvar. Hörni, tack så hemskt mycket för alla jättefina kommentarer under veckorna som har gått på den här Youtube-serien. Jag har ju haft en paus från Youtube i 1 år ungefär som blev lite längre än jag hade tänkt mig. Och nu känns det jättekul att vara tillbaka och få visa trädgården och ge tips och inspiration till odling. Jag hoppas att du har nytta och glädje av att se hur min trädgård utvecklas. Och när du tittar på en video som jag har gjort så blir jag jätteglad om du lämnar bara en jättekort kommentar. Skriv ett tack eller vad fint du har det eller ställ en fråga. Och gärna lämna en tumme upp, det betyder oerhört mycket för mig som gör material. Och vill du se mer av mig och min trädgård och tycker att du saknar mig mellan varven så vill jag också tipsa om att bli medlem på Skillnadens. Det finns mer information på www.sarabackmo.se om hur du blir medlem och kan ta del av allt fint medlemsmaterial som finns också. Kolla! Morot i juni. Alltså det är så jävla härligt. Lite ofint bara att smaska medan man pratar. Den här köksträdgården som ni följer nu, Skillnadens trädgård zon 3 söder om Växjö i Småland, är en trädgård som jag har odlat väldigt envist och intensivt sedan 2011 med mål om att vara självförsörjande på grönsaker. Så jag odlar inte bara lite random för att det är kul, utan för att aktivt producera mat till min familj. I den här salladen, som alltså görs mitten av juni, så är det grönkål, sockerärtor, stjälkselleri, lök, squash, det är någon ört och så är det morot och broccoli. Vad jag kommer ihåg nu i alla fall, tillsammans med quinoa och halloumi. Och det här med att vara självförsörjande, om man inte har provat på det förut och att odla för att vara självförsörjande, så är ju kanske en första tanke att man ska odla liksom exakt alla grönsaker och att de ska finnas skördeklara hela tiden. Men så är det inte. Det är ganska lätt att odla jättemycket grönsaker också i en villaträdgård. Det som är svårt och som alla faktiskt får lov att erfara, det är ju att det är förbannat klurigt att äta upp allting. Alltså vi har inte en vana och ett sätt att äta idag som är anpassat efter mat som vi framställer själva hemma. Och det här tycker jag är så otroligt spännande och den här salladen visar ju jättetydligt på det. Här finns inte tomater, det finns inte gurka, det finns ingen paprika, isbergssallad, alla de här sakerna. Utan det är en mix av det som finns att äta från trädgården just precis nu. Och det här är ett arbete som för de allra flesta som börjar odla tar tid att vänja sig vid. Och man måste också se det som en tillvänjningsperiod. Det kanske tar flera år. Det här är min 16:e säsong i köksträdgården och vi är ena riktiga fenor på att äta trädgårdsmat. Och det är så fruktansvärt gott så jag hoppas att du njuter av det som din trädgård producerar just nu. Och glöm inte att äta även om det bara finns ack så lite att skörda. Mm.
årets första vita blåklocka. Så vackert. Och så luktärtor. Det här är ju svartkål. Det kanske du känner igen. Svartkål är ju en typ av grönkål som är ett släkte som innehåller mängder med olika slags bladkål. Bladraps och svartkål och olika typer av grönkål och sånt där. Och det här är plantor som jag har i mitt tunnelväxthus som såddes inomhus i januari, planterades ut i februari, mars, minns inte riktigt vilket, i ett ouppvärmt växthus som små plantor och som sedan har stått här och bara producerat och producerat. Och det här är typiskt en sån växt som är jättebra när man vill vara självförsörjande på grönsaker och ha en tidig skörd. För att de här grejerna trivs när det är svalt ute. Nu när de står i växthus och det blir jättevarmt så har de gjort sitt. Då gäller det att skörda järnet. Och vi använder mycket av den här bladkålen nu i många olika maträtter och också färsk i sallad. Och en av favoriterna som vi gör nästan varje dag, det är att jag klipper ner en hel planta eller flera beroende på hur många i familjen som är hemma. Och sen gör vi grönkålschips med lite olja och flingsalt på och kör dem i airfryern. Det blir så jädra gott. Så nu ska allihopa ätas upp och sen blir det plats för sommarens grönsaker. En genialisk grönsak. Det här avsnittet blir ju lite att kila omkring och titta på grönsaker som är skördeklara. Och just med det här i minnet att allting som finns här har jag valt att odla för att vi har nytta av det. Och också för att det trivs att växa vid tider på året där det kanske inte finns så mycket mat att skörda ute i köksträdgården. Och då är det köldtåliga saker som kan funka och växa här till exempel. Och som man då måste lära sig att äta och använda mycket av i matlagningen. Här har jag intill svartkålen så finns det sockerärtor. De är lite slarvigt för jag har inte bundit upp dem. Men det bryr sig inte sockerärtorna om. De levererar mängder. Och sockerärtor kan vi skörda i maj. Det här är också en sådd som gjordes just i januari. Samtidigt som jag sådde svartkålen och är planterad ut här i februari-mars. Och du som inte har odlat sockerärtor förut själv ska veta att sockerärtor måste man skörda ofta. Så fort man skördar så fortsätter växten att producera nya blommor som blir nya ärtor. De ska vara platta och så här fina. Inte svälla upp och bli liksom stora och bulliga för då börjar de producera frö. Och så fort växten har producerat frö så har den ju fullgjort sitt syfte. Så de här tittar så läckert. Och sockerärtor kan man använda på en mängd olika sätt i matlagningen. Inte bara i en skål bredvid utan man kan ha dem i sallader, man kan ha dem i soppor, man kan ha dem i grytor. Alltså man kan göra jättemycket med sockerärtor. Det är också fin tid att så nu i juni. Ja, de är så söta. Ja, men vi kikar vidare här. Det passar ju bra när vi faktiskt har kanske kungen av bönor här. Det här är också en baljväxt. Det här är bondebönor. Och de är sådda samma tidpunkt som sockerärtorna. Inomhus i januari, bara startade. Precis så att de tittar upp ur jorden. Och sen utplanterar det här. Och har man inte gjort det här förut, då tror man ju inte att det är sant. Hur kan detta funka? Men bondbönor är också köldtåliga. Nu ska jag provskörda en till er här. Kan ni få se. Jag var här och provskördade igår. Just för att se om det var tid eller om de behöver mer tid på sig. Och då avgjorde jag att nästa vecka kommer att vara perfekt. En av sakerna som avgör det är att bondbönan när den är omogen, den är lite svår att få upp själva baljan av. Det är mycket lättare sen när den är helt mogen. Jag kan ge fler tips om det sen om hur man avgör när den är redo att skördas. Men du ska få se hur fin den är.
Alltså de ligger helt inpackade, bondbönorna. Titta. Vanligtvis så sår de flesta bondbönor på våren. Och då kan man skörda dem från juli, sen in i augusti ungefär. Men om man gör en sån här tidig skörd så är det ju guld värt att kunna ha så här mycket fin mat redan i juni. Bönor innehåller ju väldigt mycket protein. Och det tycker jag är viktigt att tänka på också, att man har en allsidig skörd med liksom många olika näringsämnen. Och just bondbönor ger ju väldigt, väldigt stora fina bönor. Tips till dig som är nyfiken på bondbönor är att just nu så finns det en temakväll att ta del av. Du hittar info om det på www.sarabackmo.se i webbutiken i kategori föredrag. Och det är ett digitalt evenemang som finns att se hela juni ut, om jag inte missminner mig. Och som man kan titta på i efterhand. Det är en livesändning där jag delar mina bästa tips om att odla bondbönor. Och också visar handgripligen. Jag gör en smet till falafel och steker upp falafel. För det är någonting som vi älskar att göra just av bondbönor. Ska vi gå vidare och se om vi hittar fler skördeklara grönsaker här i tunneln? Kolla här då. Här har vi hushållets broccoli. Det här är en sån här långskälkig broccoli som ger inte ett enormt liksom, toppskott utan snarare väldigt många av de här små skotten. Och de är fantastiska. Och det är precis på samma sak som bondbönan, sockerärtan, svartkålen. En tidigt odlad växt inomhus som har planterats ut i ett kallt växthus. Köldtåliga sorter och som ger skörd nu. De här började vi skörda i början av maj. Och så har de en skördeperiod på några veckor innan plantorna dukar under i hettan. Och då har jag sen rensat bort allting annat runt omkring här och satt ut paprikor. Så det är också ett sätt att tänka med att få mat tidigt på säsongen och utöka liksom utbudet av grönsaker och av mat i köksträdgården. Och det är guld att få äta broccoli nu tidigt i juni. Jag lovade ju, just med tanke på broccolin, att jag skulle visa hur de här plantorna som vi skolade om i förra avsnittet utvecklas. Och när vi ses idag så har det gått exakt 10 dagar sedan de här broccoliplantorna skolades om. Och det här torde vara, vad kan det vara då, 4:e sådden kanske av broccoli för säsongen. Det här är första plantorna och det här kanske är 4:e då. Och sen har jag också nya plantor på gång i ett annat växthus. Men jag har medvetet sparat ett gäng plantor i pluggbrättet bara för att du ska få se skillnaden. Och nu är just det här inte broccoli utan en annan kålplanta, en vitkål som jag har skolat om. Och broccolin när den planterades om så var ju den ungefär så här liten. Och vitkålen då som har stått och stampat i det här pluggbrättet i 10 dagar, det har ju inte hänt så mycket med den. Jag vet inte om du ser det, men den börjar få lite lila färg på bladen, vilket är ett tydligt tecken på näringsbrist. Den är också ganska, vad ska man säga, den börjar bli väldigt hård. Så den är inte så här mjuk och späd som den här skälken är till exempel. Den växer ju enormt, ja, du ser ju själv skillnaden. Så den här växten har jag ju fångat i precis rätt tidpunkt som jag sa. Och där den bara skjuter iväg och får så mycket energi. Medan den här som står och stampar, den gör jag ju en otjänst genom att inte skola om den. Det kan ju vara okej om man absolut inte hinner eller av någon annan anledning. Men se så mycket ändå bara som händer under den här tiden. Och samma sak, jag visar också med mangold. Här hade vi en av de här plantorna som jag skolade om. Det är 10 dagar sedan de skolades om. Och här har vi
en av pluggarna som fortfarande står kvar och som inte har skolats om. Så det är ju en väldig skillnad. Och den enda saken som skiljer de här åt egentligen, det är att den här växten har fått en näringsrik urnjord med lite extra näring i. Mer plats runt rötterna i den här krukan. Och den här har en härlig rotsnurr och har liksom inte kunnat utvecklas. När du odlar så är det jättebra att ta för vana att ibland tömma ut plantan för att se lite grann om hur den utvecklas. Och så här ser mangolden ut i rotsystemet i en ny kruka efter bara 10 dagar. Så från det här lilla 10 dagar till det här stora. Det är viktigt att veta om vad den här omplanteringen gör och vad den bidrar med. För den här plantan kommer ju ge otroligt mycket bättre och tidigare skörd än den här lillskrutten. Och de ska snart få planteras om dem också. Nu ska jag ta med den här backen ut i köksträdgården. Alltså nu blir det här en liten bonus bara för att jag råkar gå förbi och för att salladen ser så jäkla fin ut. Det här är ju en rad med mixad sallad. Och när man odlar sallad kanske första gången så vet jag att det är lätt hänt att man tänker att man ska få sallad sådär som den ser ut i affären. Att det är det man siktar på. Och alla de här plantorna kommer ju bli sån finsallad med ett sånt här tjusigt liksom salladshuvud. Isbergssallad och bataviasallad och kosssallad och allt vad det nu heter. Men den största nyttan för mig tidigt på säsongen, det är faktiskt att skörda sallad blad för blad. Och det gör jag flera gånger om dagen. Så jag bara dyker ner i en random planta och så knipsar jag av ett blad. Helt fräckt. Och det är också ett sätt att förlänga skördesäsongen så att man kan börja mycket tidigare och man kan också skörda lite senare. Och då tänka att man offrar en del av de här plantorna, som den här isbergssalladen till exempel. Gud, den är så krispig och så god, så mycket smak i. Så att odla dem, inte kanske först och främst för att skörda som en huvudsallad, utan helt enkelt nalla på dem. Och de fortsätter ju att växa nu, allihopa. Och det är så lite sniglar i år. Ingen som har ätit på den här salladen. Tips för att odla sallad är ju att inte glömma bort att vattna. Du ser att jag har en sån här bevattningsslang i landen. Och sallad ska växa någonstans där det är mycket vatten. Då blir bladen spänstiga och fina. Och sallad, kommer ni ihåg, måste man så igen nu när det är juni, så man har någonting att skörda i augusti. En sommargrönsak som jag fullkomligt älskar, men som min familj kanske inte är jätteförtjust i, det är knölfänkål. Den är så himla god med den här lilla lakritstonen att äta färsk. Tycker om att bräsera fänkål, det tyckte jag om också när jag var liten. Tycker om att ha den i sallader och sådär. Och min kanske nästan favorit är att pickla den. Så lägga in den i en sån här 1-2-3-lag och sen använda den på smörgås. Och det här är också fint då att man har en fänkål som är redo att skördas nu i juni. Och om man odlar mycket av de grönsaker som man tycker mycket om så kan man också skörda dem i olika stadier. Och den här fänkålen är ju fortfarande ganska liten. Men vilka grönsaker är det som är de allra mest delikata och också dyraste i matbutiken? Det är ju de här läckerbitarna. Kolla. Knölfänkål kallas också för sötfänkål. Och det finns många sorter som trivs utmärkt i vårt klimat.
Nu har jag ju nämnt flera grönsaker som är på den här listan över saker som är väldigt fina att så nu när vi befinner oss i juni. Jag har bara någon dag kvar till midsommar, men ni tittar på det här efter midsommar. Och hela juni så finns det en lång drös med fantastiska grönsaker att så. Och vill du ha inspiration till det och inte orkar eller kan liksom klura ut själv vad som passar, så kan du alltid gå in på www.sarabackmo.se för att kika. Och då kan du söka efter så grönsaker i juni, så hittar du blogginlägg som ganska nyligen nu är publicerat, juni 2026. Så jag vill verkligen slå ett slag för det här att så nya grönsaker så att du hela tiden har ett litet lager. Man ska aldrig underskatta nyttan med att ha många växter. Men se vad som händer nu då. Här i landet så blir det ju ett hål. Här har vi någon slags lökväxt. Vi har lite olika kolväxter. Här kommer sommarblommor. Och jag brukar tänka jättemycket på att där jag odlar liksom effektivt, det jag har bevattning, det jag rensar, det jag gödslar, så vill jag inte ha yta som står tom. Har jag plockat bort någonting från landet så sätter jag också dit någonting nytt. Och då passar det ju kanonbra att ha de här växterna i sitt lilla växtförråd. Och här skulle det ju vara vrålsnyggt att sätta till exempel en rödstjälkig mangold. Och jag kanske till och med drar till på en broccoli också, för här ska det odlas tätt. Och jorden är så lucker och fin och fuktig efter alla regnväder. Och så lite gräsklipp som täckmaterial. Och här kommer en broccoli som får växa ganska nära kanten så att jag sen kan skörda på den lätt. Krafsar vi ett litet hål i den fuktiga jorden och sätter ner den. Så. Nej. Titta här nu vad jag har hittat. Just som jag sa, att mördarsniglarna inte existerar. Åhå! Alltså man kan inte gå någonstans i det här landet utan att se spännande, härliga saker. Vet du att i hela den här gången i det här mittenkvarteret så har jag alltså planterat in svampmycel. Och det här är så jäkla kul. Nu ser jag nämligen hur svampmycelet börjar sprida sig. Allt det här vita på träflisen, det är mycel. Kolla. Så lagom till att alla de här växterna börjar att skugga den här växtplatsen sen och jag har preppat med lite mer gräsklipp ovanpå. Så kan det vara så att det lite längre fram i sommaren är en massa svamp här. Och det var roligt att se det just precis nu eftersom jag också idag har upptäckt den allra första svampen, jättekragskivling, i tunnelväxthuset. Och det var precis när min kollega Ida bakom kameran kom och vi skulle börja filma. Så hon lyckades faktiskt få den här svampen på bild också. Otroligt härligt. Det är så mycket som gör en glad i köksträdgården. Tjoho! Den är inte riktigt mogen. Och om yngsta barnet såg mig nu så skulle han bli arg. Men det är jag som odlar. Ett av mina mål för året är också att utöka jordgubbsplanteringen. Så att någonstans här ska jag få plats med ett helt rejält land till. För jordgubbar kan man bara inte få för mycket av. Dock är det så att nu ska jag åka iväg och fira lite midsommar. Och om jordgubbarna börjar mogna nu så kommer fåglarna ta dem. Och därför
tänker jag avsluta med att lägga på ett nät så att det finns några jordgubbar kvar när jag kommer hem. En provisorisk lösning som jag hoppas ska hålla koltrastarna bort åtminstone några dagar. När jag gick ut i landet idag så var min ambition att i första hand kika på midsommargrönsakerna. De har jag ju inte tittat på överhuvudtaget för jag har varit så exalterad över andra grönsaker. Och det är väl lite så som det händer för oss alla. Man steppar ut i sin grönsaksträdgård och så blir man så upprymd över saker. Så det här är ett lite annorlunda avsnitt kan man säga. Och jag tänker att om några veckor så gör vi ett likadant nästan och tittar på de klassiska sommargrönsakerna när de börjar att mogna. Men nästa vecka tänkte jag att vi skulle dyka ner i landet och kika på en lök som är en av mina favoriter, bananschalottenlök som börjar bli färdig att skördas just precis nu. Och om du är sugen på lök så vill jag redan nu hinta om att vitlöks- och sättlökspremiär för hösten är gjord på Skillnadens hemsida och webbutik. Så om du kikar nu på www.sarabackmo.se så finns det faktiskt sättlök och vitlök att förbeställa inför hösten. Kasta dig på beställningsknappen så du inte missar de bästa sorterna. Vi ses nästa vecka igen och tittar mer på lök. Tack för idag. Hej då!